Hej, Smilla Vanilla här. Jo, Turf League. Jag har nu blivit antagen att börja tävla den 7 september. Där är jag! Det här är någon slags fördivision. Det finns ingenting som betyder någonting. Men de listar alla som är anmälda i ordningen som de har poäng. Och även om jag snittar 10 000 poäng om dagen nu så tror jag inte jag kan upprätthålla det riktigt till 7 september. Det är i och för sig ganska lång tid kvar. Så jag kanske kan vinna den här fördivisionen. Men jag har också anmält mig till Turf Divisions. Jag gör en separat video om det. Jag har nu turfat i en vecka. Och jag har så ont i armarna och ryggen att jag inte kunde cykla idag. Så jag gick istället. Jag upptäckte när jag gick i Söderhamn så kunde jag snitta en zon var fjärde minut. Få 35 poäng i minuten. Jämför med en zon var tredje minut och 46 poäng i minuten med cykeln. Så det var ungefär 75% så bra att gå som att cykla. Och det var förvånande för mig. Jag trodde skillnaden var mycket större. Men jag ska återkomma till det. Jag har givetvis ett fett Excel-blad när jag spelar spel överhuvudtaget. Så det här Excel-bladet kommer ni få se mer av. Tack för det.